matchvinnandet, så kan vi väl säga. Ja, men det måste vi ändå säga. Även om det inte var Emil Belander som gjorde målet, så var det ändå du som föranledde det. Beskriv gärna hur det gick till. Det var ett skott du fick iväg där. Ja, jag fick en passning av Johan i mitten. Så kände jag att jag hade yta bakom mig, så jag vände upp. Sen så kände jag att jag hade bra skottläge, så jag testade det på. Och den kom i stolpen, men Dio var där. Ack, så viktigt det var. Och du avgjorde även förra matchen, ja. Och har spelat en viktig roll här för Gävle. Jo, men jag kom in och jag får kunna bidra lite grann. Och nu när Helsingborg vann idag, så var det viktigt att vi kunde ta en trea, så att det lever in i sista. Ja, men beskriv dina känslor och tankar kring det, för nu är det faktiskt, blir det helt avgörande här, ja. I sista omgången. Jäkligt spännande. De har ju såklart matchbollen där, men tar vi 3 poäng så kan vad som helst hända. Och vi gjorde vad vi skulle idag, och det var skönt. Det känns som att många en tid nästan räknat ut Gävle, men ni fortsätter att bevisa motsatsen. Ja, precis. Nu är det bara att köra. För många matcher sen så trodde många att vi redan var ute. Så att vi fortfarande lever nu är ju bara bonus. Stort grattis, Harry. Tack så mycket. Tack.